nu ska vi upp till, eller upp till, ja det ser ut som man ska upp lite. Men vi ska ut och promenera i Dole. Kan det heta Dole? Jag tror det. Den kan vi gå över, säger Karo. Här ligger en jättefin katedral. Nu är det söndag idag så det ska inte förvåna mig om det är gudstjänst eller fullt med folk eller något. Jag tycker om att gå och titta i kyrkor så jag hade gärna gått in och kollat lite där. Se hur det ser ut där. Har du sett båtarna som ligger här? Det ser ut som hyrbåtar. Vad fläckar de har. Nu sa Carola här att Louis Pasteur, det var han som kom på pasteurisering. Hade jag ingen aning om. Där ligger en restaurangbåt där det. Eller något. Jo det är det, det är ju fullt med stolar på. Vad fint det var här. Kolla den härliga muren där. Här uppe är alla härliga båtar. Det är kanalbåtar man kan hyra måste det ju vara. Eftersom alla har likadan färg. Spännande. Det är första dagen vi har ett väder som känns behagligt i alla fall. Ja. Ja. Det blåser inte. Framförallt det blåser inte. Nej. Här är vatten på massa olika ställen här. Runt alltihopa. Kolla vad fin den gamla bron är där borta. Kolla som husen ligger inbäddade i varandra här uppe liksom. Så jäkla fräckt. Alla vägar går upp till kyrkan kanske. Det är ju jäkla häftiga byggnader det här alltså, det måste jag ju säga. Fan så var fräckt. Kommer vi upp emot kyrkan här. Älskling, dörren är öppen där. Vi kanske kan gå in där. Ja. Kolla taket. Undrar varför det är ett hål där uppe. Kolla de små aporna. Eller vad det är som sitter där. Är det inga apor? Det är något annat.
Dörren är sliten. Kan du hjälpa mig att sätta på mig mössan? Man måste ta sig mössan i kyrkan. Jag glömde ta mig mössan, men sen tog jag med. Men alltså, herregud, det är nästan som man blir religiös när man kommer in i en sån här kyrka. Och vad är fördelen med söndagar då? Jo, att då hamnar man på gudstjänst. Och vilken akustik det var där inne när de sjöng. Det var ju, jag fick ju hårresning alltså. Fy fan, vilket gott ljud det var. Nu svär jag här, men det är utanför kyrkan. Nej, men det är därför jag inte kan bli religiös. Men det var en jäkla god känsla. Du sjöng så jäkla fint alltså. Ja, jag gillar alltid att gå och kolla i kyrkor. Det är något speciellt. Och idag var det ju fullt med folk där och de sjöng så fint. Och hörde du när han läste en liten strof och så sa allihopa amen. Det blev bara som ett dovt ljud inne i kyrkan. Och så satte han, och så sa han, nu kan ni sätta er ner, och så satte de sig ner. Ja, vilken härlig känsla. Men det är en fin kyrka. Det är en stor jäkla kyrka, så det är inte så lätt att få med. Ja, kolla dörrarna där, vet du. Oj, oj, oj. En liten duva, vad vill han säga då? Han är väldigt nyfiken på kameran. Rui Carondele. Rui. Det är så tyst här, älskling. Det är inga människor ute. De ligger och sover ruset av sig. Kanske. Vilka fina fötter då? Det är någon som följer med oss. Rosa fina fötter här. Nu kommer den stora kyrkklockan. Ja, det blev lite häftigt så när kyrkklockorna drar igång. Och det är hårdsmäller den här kyrkklockan med. Det var verkligen så att det hördes. Ja. Det är häftigt. Kolla huset här bakom fönsterluckorna där. Vad häftigt. Ja. Det var en rejäl gran. Jättefin stad. Nu kommer man ner dit då. Det var långt ner är det. Ja, läskigt nu alltså. En trappa där. För att vi ska ta en romantisk promenad. Kan vi hålla varandra i handen? Och så är det fint här. Och så de där växterna gör ju sitt till som hänger över vattnet sådär. Kolla, den ramar in gången här. Ser du på kameran? Och man står med lite regnskur så de står där nära varandra.
Eller att flytta bär i trädet. Ja, det blir väl någonting. Titta vad fint. Inte platsen skulle man ha. Om man går och titta på sommaren när folk knatar. Ja, du förstår den här gångbanan, eller vad ska man säga, den här promenaden. Den är ju full med folk på sommaren. Ha? Nej, det var... Ja, vad ska jag har inte ord helt enkelt. Finare än vad jag hade kunnat ana. Det var en trång där, får man ducka när man ska under det där. Undrar varför de har gjort det så. Det är jättegammalt. Ja, Ska vi gå in och titta? ja. Går du? Jag kanske kan hålla. Det var inte så lågt som det ser ut. Det här var ett minnesmärke av Pasteur. Ser ut som han dog han 1931 eller vad det var. Då föddes min pappa. From the late 16th century, the land was used as a training ground for the archers' knights. Knäktarna. Ja. Who built a pavilion there in 1713. Ja, här inne alltså. The area is now the public gardens. The training ground for the archer knights. Ja, det är ju vad heter det, soldater det är ju. Archer. Ja. Här har jag handskar som jag använder när jag ska tanka vatten och sånt där. Här har jag min ficklampa. Här ligger lite glasögon. Där är ett djupt fack för stora flaskor tror jag. Och här är för mugg eller något. Ja, så här ser det ut. Och här inne har jag satt fast en brandsläckare. För det var det inte med i bilen och det ska man ha tycker jag. Så minst en brandsläckare. Vi ska skaffa en brandsläckare till. Men där har vi en. Sen är det lite fack här. Några olika fack. Här uppe i buren sen som vovarna är i. En på varje sida. Sen har jag satt en liten krok här uppe. Och så hänger jag jackan här. Här finns en del utrymme också. Jag har haft kameraväskan där lite grann. Och nu börjar det bli lite dammigt här fastän att jag gjorde rent häromdagen. Som ni la märke till igår, vilket jädra ruskväder det var. Alltså det är nästan svårt att beskriva skillnaden idag gentemot igår. Jag menar vi åkte igenom, inte snöstorm, men hård vind och jäkligt mycket snö. Och, det var kaos på motorvägen skulle man nog kunna säga. Riktigt eländigt. Och idag har vi varit ute och promenerat här i Dol. Jag vet inte hur man... Är det någon som vet hur man uttalar det här? Dole? Vilken vacker stad. Alltså, man måste ju gilla den här typen av arkitektur, byggnader och det här genuint gamla. Och det gör jag och Karo, vi älskar det. Ja, det var så fantastiskt att promenera där inne. Det är söndag idag så det mesta är ju stängt. Det fanns några kebaberier och sådär öppet men annars så var det ganska stängt. Så det är klart på sommaren här så är det ruljans, det förstår man ju. Så åker man förbi här på sommaren eller lite senare på våren då ska man ju definitivt åka till den här staden. Fantastiskt fint. Och så man kan lite kanaler och vattnet och det där inne. Oväntat måste jag säga. Oväntat.
Nu ska vi åka vidare söderut. Vi har ingenting bokat bestämt, men vi vill ha en ställplats med faciliteter som vatten och tömning och ström och hela skiten. Så det siktar vi på nu. Solen har kommit fram också. Helt underbart. Gick det bra med valparna? Bajsar de bägge två? Fantastiskt. Oväntat. Vilken fin bil vi har. Ja, kom nu. Nu ska vi åka, Harley. Då vill han dra baklänges. Gå till... Kom, ska jag hjälpa dig upp? Kom nu. Kom nu. Du går över och ropar. Fick upp de här Angel Mords-skyltarna igår också. En på varje sida och en där bak. Du hör dig, Alice. Det har regnat så mycket så nu är hon inte riktigt så smutsig som hon faktiskt har varit innan. Men hon behöver en avspolning. Eller han, jag säger hon. Jag är van vid båtar, därför säger jag hon. Men det är ju en han såklart. Det är ju Frankie Boy det här. Vad är det här för något? Lite smus. Kolla, vi står med dörren öppen utan att liksom fort som fan stänga dörren som vi gjort innan för att inte släppa ut värmen. Han, Frankie Lito och Frankie Boy, han är inte så smutsig faktiskt. För det har regnat som fasen dagar tillbaka om man säger så. Och det har snöat och sådär. Det har dratt bort en del av skiten. Men alltså fågelkvitter och sol som gassar. Och den här jackan är alldeles för tjock nu kan jag säga. Och mössan har åkt av. Vad står temperaturen på nu? Ja. 8 grader i skuggan. Här är solen jättevarmt. Alltså det är sådana kontraster mot vad vi har haft innan. Vi har haft upp mot 12 minus tror jag. Så att stor skillnad. Det blir nog ändå varmare idag när solen har kommit upp. Det är ju fortfarande förmiddag. Så ja, det här är jätteskönt. Så roligt att det blir så. Jag ska inte överdriva det på något sätt. Men det är jävligt skönt att komma från snöstorm till snöfritt, solsken och rejält med plusgrader. Så nu ska vi upp i den här stan och kolla lite, se vad vi hittar för någonting. Vi kanske till och med hittar om vi har tur så kanske vi hittar en uteservering där man kan ta en bira och bara sitta i solen. För det är faktiskt sol. Och det skulle vara sol idag så att jag förmodar att det fortsätter så. Vi hoppas på det i alla fall, tycker jag. Här är lite halvstökigt i vissa trädgårdar, tycker jag. En del trädgårdar är fina, men det ser ut som rena kom och hjälp mig. Här är tomtens läder där utanför kyrkan. Det är en dörr öppen där. Mm. Vad fint det lyser där uppe. Herregud vad fin den kyrkan var. Sakristia. Som vanligt när vi går ut någonstans så väljer vi fel tid. Så det är siesta. Stängt överallt. Så jäkla typiskt. Traditionell mat på fram till klockan 13. Ja. Vi kanske ska ta någon lunch på det stället vi hittar.
få en någonting gott i magen. Men här verkar ju vara Centrumgatan. Här är massa julbelysning och grejer. Och breda gator. Som en korsning kan man säga. Eller någonting. Inne i julskyltningen växer det panser. Så kanske är lite tidigare här nu än hemma hos oss. Silltårta, aha, har vi kvar sån? Har vi inte ätit upp den? Ja, det blev nitlott i den här stan idag. Helsike vad vi har sprungit runt och kollat efter någonstans att äta. Och det fanns massor med kebaber och pizzor, men det ville vi inte ha, det har vi ätit för mycket av nu. Så, och så hittade vi en fransk restaurang som var öppen. Fullt med folk och ganska dyra rätter. Det billigaste kostade 17 eller 18 euro. Jag vet inte ens vad det var för någonting. Och sen var det 22 euro och det var bara för en rätt då. Så att det var ett nedlag där uppe när det gäller mat. Annars så var det ju så som franska gamla städer ser ut. Så att det fanns säkert, vi hittade ett par ställen där det var perfekt att sitta nu när solen kom emellanåt. Men de hade ju ingen mat så att vi får ta macka till lunch och så får vi hitta på något man tager vad man har ikväll helt enkelt. Ja, nu har jag grejat som fasen. Efter att vi kom hem från stan, misslyckade restaurangtouren i stan, så började jag rota i lastutrymmet. Och det är så jäkla gott väder ute. Helt vindstilla har det varit hela dagen. Och varmt och gott, förhållandevis varmt och gott. Det var så jag svettades när vi var ute och promenerade idag. Men vi gick ju... Vi hade alldeles för tjocka jackor på oss. Vi gick över 8000 steg, så det var kanske därför 9000 steg. Men jag började greja med lastutrymmet och det var skönt för att plockat ut alltihopa. Jag tog ut cyklarna och Carolas cykel, testade den. Vi har inte testat den ännu så jag fick cyklat lite på den. Sett så att allting fungerar. Den är ju helt ny den cykeln. Och det är inte ballongdäck på den, men det är väldigt mycket bredare däck än på de gamla cyklarna. Så det går inte att jämföra. Så man cyklar ju jäkligt gott. Och den funkar bra som fasen att cykla med utan batterier märkte jag. Ja, det stod att det var lättcyklar var det. Och sen så har jag stuvat om lite i de olika utrymmena så att jag har allt själva camping, så grillar och stolar och bord och sånt har vi på ett ställe. Och så blir det lite mer plats längst bak och så kanske man har fördelat vikten lite också då. Och sen så är ju vatten och el och sånt är ju ett eget utrymme. Och sen så bredvid det finns det en lastlucka till med utrymme. Så då la jag in kabelrullen där också, så allting är samlat där också. Så ja, det blir bra som fasen. Nu är det bra utrymme i lastutrymmet. Men så var vi inne i, det ligger en tobaksaffär där. De hade lite av varje, så köpte vi en flaska rödvin, Cabernet Sauvignon. Som jag tänkte jag skulle ta ett glas till middag nu. Till falukorven? Ja, till falukorven. 4,30 kostar det. Det var väldigt fin etikett och det ser mörkt ut så att det kanske är gott. Vi får se. Ja. Det luktar väldigt gott. Ja. Vi ska ha sån här matjesilltårta också till. Vad är det? Grauburgunder Trocken kvalitetswein Rheinessen Hessen. För 2,60 eller någonting sånt där. 2,90. 2,49. Jag kommer inte ihåg det. Vi har inte köpt några dyra viner överhuvudtaget. Nej, det är väl lite som det här har vi köpt flera av. Det var gott det viner. Ibland tager man vad man har. Och idag blir det falukorv och spaghetti. Finemang. God morgon på er.
allihopa där ute. Som ni ser så är det bara jag som är i bild. Och det beror nog på att jag är så exhibitionistisk. Det var i alla fall de följare som tyckte att jag var det. Jag var faktiskt tvungen att googla för det är ett ord man har hört men jag har inte full koll på vad det betyder. Men det är när man gillar att visa sig naken bland annat och sådana där saker. Så att det kanske ligger något i det utan att jag själv vet om det. Inte fan vet jag. Men inte alla som vill ha en kamera upp på facet direkt så här på morgonen. Men vi behöver ju uppdatera. Jag vet inte ens vad det är för dag idag. Det är tisdag. Och jag vet inte vart vi ska åka. Mer än att vi ska åka och handla på Carrefour. Ligger här nere. Och så ska vi se om vi får tag på en sån här gul miljödekal som man har i Frankrike. För det har inte vi fixat. Däremot så fixar vi i Tyskland. Det har ni sett i tidigare film. Och vi tänkte se om det går att lösa på samma sätt här i Frankrike. Lite svårare med språket dock så att det är ju inte säkert att vi lyckas med det. Men lyckas vi inte så skiter vi i den dekalen och åker vidare helt enkelt. Svårare så är det inte. Nu ska jag dricka min kaffe och så ska jag ta min lilla ostmacka här. Så får vi se var vi hamnar någonstans. Jag vet inte men det blir när man reser så som vi har gjort nu med liksom en vintermånad i januari och så tar vi oss upp på lite högre höjd som upp till skidorten Oberhof där och så där det var jättemycket snö och rent vinterlandskap. Och sen 70-80 mil söderut eller vad det blir 50-60 mil jag vet inte exakt så står vi nu idag här i kortärmat och solsken och ja det är rena vårvädret och då måste man ju säga att kontrasterna blir ju väldigt stora när man reser på det viset och det gillar vi jättemycket så att det är verkligen någonting jag kan rekommendera om man nu inte tycker att det är jäkligt jobbigt att åka i snölandskap och sådär. Men med bra däck så är det ju, tycker jag i alla fall, en fantastisk känsla att komma upp lite högre höjd och se alla de här granarna fulla med snö och tyngda av snön så att säga. Och alla glada människor som åker skidor och pulkor i backarna och alltihopa. Och så sen när man kommer ner ifrån det här berget då, exempelvis Oberhof då, det finns ju andra ställen också, hamnar i det här. Och det märks här, för när man tittar i trädgårdar, en del trädgårdar har palmer och sånt där. Så att här är ju våren och vintern kortare och våren kommer tidigare och sådär. Så att man förstår att här är inte vinterläget detsamma som 50 mil norrut. Vi har bara 35 mil kvar till Medelhavet. Jag menar 35 mil, det går ju så här fort. Och vi då som reser utan att planera någonting vidare. Vi satt nu idag när vi drack kaffe och så tittade jag för skojs skull på Google för att se var fasen vi befinner oss någonstans. Vi har Lyon rakt österut kan man säga. I en rak vinkel österut, kanske 10 mil. Så att vi sa vad fasen, vi åker inte ner till Medelhavet idag. Det finns ingen anledning. Vi har en rak väg nu hela vägen ner till Medelhavet kan man säga. Jättebra linje. Inte massa kringelikrokar så här utan vägen är ganska spikrak. Och runt den vägen så finns det småorter lite här och där. Och då tänkte jag, nej vi drar inte ner till Medelhavet idag. Det är inte så vi är ute och reser utan vi kollar vad som finns på vägen. Och då hittade jag något ställe där, ett litet ställe. Och googlade lite på det. Vi hittade en stor parkering där man fick stå med husbilar. Det fanns 2 olika alternativ faktiskt. Självklart då åker vi dit och tittar. En historisk stad som man absolut inte ska missa, står det på Google och så vidare. 8 mil härifrån. Perfekt. Så nu till att börja med så åker vi ner och kollar på en besiktning här om vi kan få tag på den gula dekalen.
Jag är inte alls säker på att vi lyckas med det. Sen så fanns det en biltvätt där nere. Och det såg ut som man kunde stå vid sidan om och tvätta det. Så vi tar högtrycken och spolar av bilen lite grann. Sen ska vi åka till Carrefour. Handla lite grann. Vi behöver städservetter och kroppsservetter och toapapper och hushållspapper. Lite mat och så vidare. Så där har ni våran dag framöver här nu. Så får vi se vad det blir för någonting. Och ni hänger med hoppas jag. Så här vill man ju att det ska se ut på en tömningsstation. Rent och snyggt. Och inga konstigheter. Gråvattnet är på väg ut. Och våran slang för att fylla sötvatten, det gör vi här. Så det är bara att ha en koppling med sig och skruva på den här gängan. Rätt storlek. På med Gardena-kopplingen. Och på Camping Car Park då så har man ett system som ser ut så här. Det står på engelska också. Och där har ni en siffertangentbord, eller vad säger man? Siffertangentbord. Och antingen slår man in sin personliga kod och då visar de hur det ser ut i mobilen där. Eller så använder man det här kortet och då lägger man den där och sen så står det att det är dags att tanka vatten på nummer 1. Och så trycker man där tills det känns okej och så trycker man på röd knapp. Ska vi se, då har vi hittat en Carrefour. Vi ska nog ner där va? Ja, det tror jag. Så vi får handla lite olika grejer. Ligger lite utanför Riom där vi var. Då går man in då. Där går man in så vi kan ställa oss på den stora parkeringen här då. Så höger här då. 18 grader är det ute nu. Helt otroligt alltså. Nu står det 66. Skateparken. Sedan sväng vänster. Bra, då kan du skata lite. Det här man kan köpa polletter, tror jag. Det är den där turistbyrån. Ja. Om du kör in här så får vi soffan utåt kanske. Här eller där? Där menar du? Ja, där tänkte jag. Köra in där. Ja. Ska du ha soffan åt det där? Ja. Jag tyckte det såg lite längre ut här. Ja, jag tycker också det. Och där längre, det är lite olika. Ligger till höger. Det är för olika storlekar. Verkligen kontrasten. Nu har jag en tunn vår- och sommarjacka på mig. Och bara en vanlig hoodie under.